Ut. Lille Niklas här. Vet du vad jag ska ha dig till? Så rilar jag så domaren blir galen. Ska vara positiv till mig för jag är en genial tränare. Keps är framgång, mycket bra. Du kommer knappt vara prisen mer. Du tror att du är briljant. Du är i själva verket genialiskt bra på att vara dålig ibland. Och det måste du sluta med. Och glöm inte att ta rödbetor för då kissar du rött. Och det är kul. Du kommer att få svida om. Du ska spela hästpoloryttare. Och dig ska vi sätta som reporter. Hej! Här har vi en hårding. Du ser ut som en fjällstuga och det tycker jag är fantastiskt. Du ska mosa folk. Sen tänkte jag att vi ska vara glada i spelet och sjungande inför publiken. De vill se naket, de vill se hungkulor, rabarberkompott och de vill slakta får efteråt. Har vi några får vi kan slakta efter matchen? Oj, nu ringer det. Hallå, det är Kjell. Ja. Alltså din mamma Birgitta, Birgitta. Får jag få be att du Birgitta, du vet. Ja, det är Birgitta, min mamma. Birgitta. Du borde plockert. Vilken plocksträcka har du? Jag slutar på plockjobbet. Så jag har inga plocksträckor. Har du plockat inte längre? Jag fick ett nytt jobb här, jag ska köpa två väskor till. Har du någon väskaffär? Ja, men... Du vet du vad? Jag är jäkligt kissnödig här. Kjell, det var det minsta problem jag har hört. Det var bara rycka åt en väska, sticka ner murvan och kissa. Då stänger du igen den så får du väl spalpa lite om det är någon kund som köper den. Ja. Det blir bara. Ring inte upp mig mer. Herregud vad han ringer. Det är alltid lika konstig den där kvinnan.